verkar ha tippat över en del om den. Den ligger ganska så mycket vinkel. It seems that we have a quite much listing over to the starboard side. I should think maybe 130 degrees. Tour was still at position. Copy. Det hade varit väldigt bra om du kunde liksom gå styrbord ut. Ja, jag går ut och går runt och linan igen och så går vi ner och går aktivt över där. Så han kan sakta spela ut. Nice and gentle pay out cable please. Paying out cable. Det här måste vara fendern här då. Där är det styrbordfender där. Ja, det måste vara styrbordsfender. RV at starboard fender of Estonia. Så att följer den aktöver lite. Pay out, pay out. Okej. Okay. Paying out cable. Det har ju framförts teorier om att det finns ett hål på styrbordssida och att det kan förklara varför båten sjunker så fort. Det har ju aldrig dokumenterats om det har filmats någon gång. Så det här är egentligen den första granskningen någon gång för att se om det finns några skador på den här delen av båten. Men du kan ju se ganska bra. Ja, ja. Här sikten här är vi på 85 meters djup. Det är ganska mycket färg kvar ändå, men man ser ju nästan hon är helt vit på ovanför fendern. Fendern är ju blå. Mm. Det här ser ut som lera för mig, så det är Östersjölera. Här har vi... Ja, där är sten. Sunline 40 meters aft, backing up vessel. Thank you. Ja, där är ju... Där måste vi bara påfylla stenen nu. Ja. Där, liksom. Ja. Men om du följer fänden vidare nu så har vi det som referens i alla fall. Ja. Vänta lite. Men är du redan i... Fan är vi nu... Båten tar ju slut här. Det ser ut som en så crack. Nej. Jag ska se om jag kan få lite bättre vinkel. Det blev lite överraskad. Det är fänden som där nu. Ja, kan du försöka komma så att du liksom ser... Ja. Kan man se in? Oj, jävlar. Det är ju helt intryckt här ju. Ja. Tittar rakt in i båten. Oj. Där ser du skelettet också. Den är alltså helt uppfläkt. Ja, det är helt upp på styrbord. Ser du där höger? Där är det helt intryckt. Typ en meter. Ska vi se, fendern här är ju bara helt ihopmosad. Oj. Ja, det är en riktig skuld. Där nere är den bara. Jag ska se om jag kan komma lite mer till sidan.
jag kommer emot eller sandbanken bakom mig så jag får gå upp och gå över lite. Det här är ju ovanför fendern nu som vi tittar. Det är ju något runt där som det är ett O eller ett S eller något sånt där. Ja. Där ser du ju det. Oj, ja. Ja, så det ser ju verkligen ut som att det är något skrivet där. Ett S eller ett O, någonting med en rund underkant. Ja, det stod inte Estonia på sidan tror jag, men det kan man ju svara på. Om 20 S lagt kan det ju vara botten på ett S också. Ja. Där är ju en handduk, så jag vet inte om vi är liksom vid där, swimmingpool area eller sauna area eller något sånt där. Tror vi är längre bak, vet du? Ja. Alltså, om vi är vid S-set på S-line så är vi längre bak. Mm. Men hur kan de ha missat det där? Fan, kan de inte. Om de har varit här och dykt så kan de inte ha missat det. Midship, thank you very much. ROV Midships Estonia. We have made a interesting discovery and we'll stay at this location. Ja. Thank you. Där är fendern. Helt intryckt. Den är bara... Cable straight line to the wreck. Men är det här alltså från... tror du att det är från liksom själva förlisningen? För hon stod ju liksom upp ur vattnet. Ja, jag har sett, kolla in här. Nej, jag har ju sett en hel del vrak och jag har inte sett något. Det här ser ut som riktigt mycket kraft i den här. Här är ju... Det är ju stålbalkar som är rätt av. Här är ju skrovet, det är helt utfläkt här. Det ligger ut, pekar utåt en stor metallbit här. Ja, det här är ju en väldigt, väldigt tydlig, väldigt stor skada. Ja. Det är lite svårt att få en bättre vinkel här. Det känns lite otryggt. Alltså med, vi vet inte att sticka ut saker här, men jag ska försöka komma nära som möjligt. Men se på detta. Ja, ja. Det är ju ett hål. Ja, det är ju hur stort som helst här. Det ser ju inte ut bara som att det har varit en tension. Där ser vi fender. Oj, satan. Det är ju fender, ja, den är helt intryckt. Helt intryckt. Vilken sida har hon haft slagsida på när hon sjönk? Nej, hon får slagsida mot styrbord. Ja, och det är styrbordsida vi kollar på nu. Så att... Det är styrbordsida och jag menar det är liksom... skulle det vara ett hål någonstans i båten så skulle det ju vara här då. I och med att hon ligger helt... Satellite 40 meters off. Den är ju lång också. Går upp riktigt. Oj, oj, oj. Bortar du nu då? Ja, jag vill gå upp till ytan. Han kan ta hem. Vi går upp till ytan så får vi... Take home cable. We are going up to the surface now with the road. Vi får gå igenom datan och kolla på 4K-videon också. Men nej, det var en skada vi såg där definitivt. Fender var liksom helt av. Ja, det, jag trodde ju först att vi var nästan vid akten för att båten bara tog slut. Pulling cable. Ta lite sakta. Jävlar.